Det låter som ett skämt, men vi har gängkriminella som driver vårdcentraler, behandlingshem och hemtjänstföretag. Det kriminella företagandet är idag så utbrett att det är samhällshotande. Arbetslivskriminaliteten göder den organiserade brottsligheten. Vi måste skapa ordning på svensk och europeisk arbetsmarknad. Vi ska använda EU för att se till att det blir svårare att fuska, enklare att åka fast och mer kännbart att bli straffad.